Jag är oförförd mig. Jag kunde inte se det. Polisen. Vi drar efter. Okej, så nu ser vi massa polisbilar här. Det är typ 4-5 polisbilar som precis åkt förbi oss. Alltså det är helt sjukt. God morgon alla legender! Om du kan berätta om. Ja, jag är jätteglad för jag ska träffa Therese igen idag. Och hon har ju inte sett det här huset. Så att det här är liksom första gången som jag får visa huset för henne. Så det ska bli jättekul. Och Konrad kommer inte vara här. Moa är borta, Tarsen är borta. Så att det ska bli liksom kul att ha en liten tjejkväll liksom. Så nu innan Therese kommer så ska jag göra någonting jättekul. Ni ska få se. Så det här fick vi. Ett jättepaket. Och så har Johan här som ska hjälpa mig. Den väger alltså 25 kilo. Vi ska öppna så ska vi se vad som är inne. Vilket paket! Så alltså herregud, titta vad jag har fått alltså. Det är alltså ett jättepaket. Ska vi lägga den ner och dra ut? Ja, vi gör det. Vi lyfter den lite och sen lägger vi den och så. Alltså kolla! Gissa vad som är i. Alltså ja, det här är någonting som jag har sett fram emot. Längtat efter. Ska du öppna? Ja. Johan får öppna. Tada! Åh vad fint! Ser ni eller? Vi har fått speglar! Det här är alltså sån här som man sätter massa lampor i så kommer vi få jättefin belysning. Alltså jag vill bara testa den, det ska bli så kul. Head underwater, falling back into you. I thought we'd be smarter. Så nu har vi den typ klar. Alltså jag tycker det ser jättefint ut. Kolla. Alltså den är så stor. Jag ser pytteliten ut den här. Mycket större än jag trodde den skulle vara, men jag ska vara helt ärlig. Du måste ha fjärrkontrollen också. Ja just det ja. Det ska finnas en fjärrkontroll för den här. Här. Eller? Okej. Okay. Så vi har en liten fjärrkontroll. Ska se vad man ska göra. Man ska dra den här. Gud vad coolt. Man kan styra den så här. Okej, okay, men vi testar att sätta på den. Det funkar! Okej, shit vad coolt att säga 10% till 100%. Mäktig. Skoja eller? Alltså det här är ju inte klokt. Jag visste inte hur bra den ska vara, jag har aldrig haft en sån här spegel innan, men jag måste säga att det här är ju verkligen över förväntan. Så att här kommer vi kunna ta massa bra selfies och bilder tror jag. Nu kommer snart Therese. Det kommer vara lite stökigt när hon kommer, men jag hoppas att hon kommer tycka om den då. Kolla vem som är här. Så jag var just ute med Kasper, en jättesnabbis, och så kommer Therese tror jag. Hej! Hej Emma! Gud vad kul! Ja, det var jättelänge sedan. Wow, ett hus! Eller hur, det är helt sjukt. Åh, jäklar! Jag kan inte förstå det själv. Nej, vad fint! Gud, det är lite blommor. Tack så jättemycket! Kika på sig jättefint. Nej, men nej, det är jättefint. Det ska bli så kul att visa dig. Jag ville ju berätta det här för dig så mycket innan vi fick säga någonting. Jag förstår det. Ja, när du var, vi har ett hemligt projekt. Ja, precis. Jag bara, jag vill se himla gärna kunna bli. Okej, så vi hade ju tänkt att laga lite mat, men så satt vi fastnade liksom och satt i soffan och var, men vi kanske ska ta beställa något istället. Så att det får bli det, men vi tänker antingen pizza eller sushi. Ja. För det finns ju veganskt alternativ. Moa, hon har ju lärt mig ett och annat om det där. Vad är du sugen på det? Ja, men jag tar sushi. Det blir bra. Kan man äta något mer eller är det bara så här avokado som är veganskt? Ja, det finns avokado. Ja, men ibland så finns det finns typ tofu och lite sånt där också. Men jag tror jag kör sån här avokado. Så jag tänkte att jag tar lax. Det är det absolut bästa. Vad är era bästa? Alltså när det gäller sushi, om ni äter sushi, vad brukar ni ta? Alltså jag äter det mesta, men lax är nog liksom, det funkar alltid. Titta vem som kom hit! Okay, det är jag! Woo! Ja, Therese är här igen! Konrad kom hem och jag ska visa dig en steg, vad tycker du? Alltså den ser väldigt Hollywood ut, tycker jag. Eller hur? Men kolla på det här. Nu ska han få testa den här. Kolla vad coolt alltså. Jag älskar knappar, alltså det är det bästa som finns. Okej. Okej, nu sänkte jag. Åh jädrar! Eller hur? Oh wow! Vi tänder ju typ hela rummet. Ja, jag vet. Det är helt sjukt. Okej, nu kommer maten. Äntligen. Hur länge har vi väntat? En och en halv timme, exakt. Nu ska vi få sushi. Hej, hej! Varsågod. Tack så jättemycket. Tack, tack. Hej då! Maten är här! Är du hungrig? Ja. Konrad, vill du ha lite lax? Nej, gud, alltså vill du att jag ska spy igen eller vad? Gillar du inte lax? Alltså du. Han äter inte fisk alltså. Alltså, jag och sushi är no-go. Avokado är det enda jag kan äta, de andra är såhär... Så nu är det dags att fråga Therese frågan som jag har frågat alla människor som har kommit in i det här huset än så länge. Ja. Vad tycker du om huset nu när du liksom varit här? Hur var det som du trodde liksom? Först och främst känns det så mycket, mycket större. Jag såg att det var stort på YouTube, men det känns mycket större. Ja. Och så trodde jag att det skulle vara kallt. Men det är varmt. Alla säger samma sak.
Det är jätteskönt och härligt och så hemtrevligt och mysigt. Jag vill ha mer grejer, men det är så här, det är working progress. Vi var bott här i 2,5 veckor. Ja, exakt. Gud, det var helt galet. Jättehärligt, jag är så avundsjuk. Du är ju välkommen när som helst. Tack. Det är så här, skulle det bli det truff Anders, då är det bara, nej nu åker jag. Så vet du, då kan du alltid komma hit. Vad brukar ni göra på helgerna? Jag frågade förut, men så avbröt jag er. Vad brukar vi göra på helger? Jag har ingen aning, jag har bara jobbat. Alltså helt ärligt, jag vet inte när det är helg och när det inte är helg. Precis. Vad är det på helger? Jag jobbar. Ja. Jag filmar mina videos. Vi är workaholics allihopa. Men sen så, som man ska lyssna på alla andra, vi måste skaffa ett riktigt jobb. Jag får den här hela tiden av äldre så här: skaffa ett riktigt jobb, så här, betala skatt. Eller jag vet inte, så här säger de. Vad tycker du om det här med riktigt jobb? Vad jag tycker om det? Nej, men jag kan förstå varför de säger så. För att de inte förstår att man tjänar pengar. Och de förstår inte att man jobbar. De tror ju att man bara lägger ut selfies. Så det är bara okunskap. Och andra sen, vi älskar vårt jobb. Och så Kasper. Han borde skaffa ett jobb. Ett riktigt jobb där. Ja, han har inte något. Han har en Instagram faktiskt. Han borde få egen merch. Ja, precis. Gud vad mysigt. Små Kasper-tröjor, ja. På vintern. Nu ska Therese gå. Vi har suttit i flera timmar nu. Bara snackat. Ja, det var jättekul. Ja, supermysigt. Ja, och massa roliga planer. Ja. Ja, nästa gång får du komma när Moa då med här också. För de var såhär, de bara nej Therese, missar henne så här. Men nästa gång. Nästa gång, då är det. All right. Nu måste jag vlogga. Ja, det blir det. Nu ska ni få följa med på en grej som hände igår. Det hände något riktigt sjukt när jag och Fredrik var ute och åkte bil. Vi hamnade mitt i ett såhär polisdrama. Jag oförförde mig, jag kunde inte säga det. Nej, polisen. Vi drar efter. Vad ska hända? Vi följer efter polisen allihopa, det här är helt sjukt. Vänta, är det rån här? Det är rån. Vi ska se vad de gör. Och nu chillar bara polisen, what the fuck? Filma. Vadå, fuskåkte de bara? De åkte, de satte bara på sirenerna. De ska till systemet. De satte bara på sirenerna för att åka till Coop. Okej, så nu ser vi massa polisbilar här. Det är typ 4-5 polisbilar som precis åkt förbi oss. Alltså det är helt sjukt. Det händer ju någonting. Har du sirener? Fler sirener. Framför, här. Här kommer. Det är någonting som har hänt. Okej, nu kommer stora bussar. Alltså nu har det hänt någonting allihopa. De åker in på parkeringen. Det är någon de letar efter och de vet inte var den personen är. Antingen har det varit ett rån eller någon jävla gänggrej. Någon skjutning. Kan du dra upp Aftonbladet Martin och kolla om du ser någonting? Polis. De är inne på flygplatsen. Är du det? Jag tror det. De är fan inne. Det var sirener inne på flygplatsen. 1, 2, 3! 4 brandbilar! Oh shit, det är så mycket brandbilar här allihopa. Det har hänt någonting alltså. Det är 5, 6 brandbilar. Det är hur många som helst. Det måste vara en jättebrand här. Jäklar, kolla på dessa bilarna. 1, 2, 3! Oh wow! Shit vad läskigt allihopa, det kommer ett plan rakt mot oss just nu. Ja, ah, okej. Okay. Så vi hittar ju inte vad de här polisbilarna var till för. Eller brandbilarna, men vi får kolla upp det när vi kommer in. Hej baby. Jag har saknat dig. Jag har saknat dig också. Har du det? Mm. Jag är helt slut idag känner jag bara. Jag har inte ens gått upp i sängen. Eller ja, med Kasper men inte. Vi ser det. Ja, förlåt. Så nu har jag letat fram vad det var som hände på flygplatsen. Varför det var ambulanser och brandbilar och polis. Så jag hittade i alla fall en artikel där det stod att ett flygplan fick nödlanda på Bromma. Det hade börjat brinna en av motorerna. Och det var ett litet privatplan med 9 pers. Ingen kom till skada som tur var. Och det kanske var för att de var så snabba på plats. Polisen, tumme upp till dem. Och så vill jag bara påminna också. Gå in och checka vår refund länk här nere. Så att om ni gillar att shoppa och få tillbaka pengar helt enkelt. Så checka in den. Så får ni inte glömma att prenumerera. Ge oss en tumme upp och kommentera något skönt. Så syns vi snart igen allihopa.